Nu är roboten hemma. En film av Harundas och Emil. Hej roboten, hur är läget? Vem är det? Hon är min flickvän. Vad betyder flickvän? En kille och en tjej blir kära. Ah, vet du vad, gå och hämta en päron. Snälla tack till henne, hon vill ha en päron. Hon älskar päron. Okej, fixar det. Skriver in det på min lista. Åh nej, inte robotar. Jag trivs inte med robotar. Hemma. Här. Ge till henne päronen. Vad ska du? Snälla, gå inte! Snälla! Okej, visst, jag tar den. Jag äter den istället för henne. Gå och ladda batterierna eller gör någonting. Okej, jag ska... Åh, vänta! Roboten, jag ska gå ut. Om det händer någonting så ring mig. Lovar du? Nej. Varför? Jag vill inte. Ring mig bara. Nej. Gör det. Jag kan fixa det själv. Jo.